Jag drömde en gång att jag satt vid en pannkaka som var större än mig. Jag var 5,5 år, eller 2907 dagar, så jag var ganska gammal. En underlig dröm. Men kommer du ihåg vad som hänt? Jo, en figur som hette Vilse dök upp ur pannkakan. Han var inte större än mitt pekfinger. Och han tog mig med till ett land i pannkakan. Och där bodde han tillsammans med en flicka som hette Vilja i en koja. Och vid sjön satt en figur som hette Trashanken och jobbade på sin båt. Och alla var de rädda för en som kallade sig för Storpotäten. Som ibland bor i tavlan bakom min nacke. Om du kommer ihåg det så kan jag drömma vidare nu. Åh nej, nu dillar han med maten. Det finns inga röster i pannkakan. Ät så du blir stor, säger far och mor. I pannkakan finns det inga röster. Du dillar med maten du inte gillar. Ät så du blir stor, säger far och mor. Snart kommer mamma in. Ät nu så du blir stor och stark. Och så kommer pappa in. Ingenting får vara kvar på tallriken, annars är du ett riktigt rötägg. Nej men, jag kan ju inte äta upp Vilse. Nu dillar du med maten igen. Ja men, jag kan ju inte äta upp mina kamrater. Jo, ät du. Ät upp kamratpannkaka. Gott till gott, gott, gott. Nu går mamma och pappa en promenad. Och när vi kommer tillbaka ska det inte finnas en enda bit kvar på tallriken. Annars är du ett riktigt rötägg. Ett riktigt litet rötägg. Mm. Vilse? Är du där? Ja, du höll på att sticka gaffeln i skallen på mig. Förlåt mig, Vilse. Har de stora gått nu? Ja, de stora har gått. Öppna luckan i pannkakan. Oh. Vad de tjatar på dig, de stora. Ät upp kamrat pannkaka, guttel, gutt, gutt. Precis här under har Storpotäten sitt stora potatisland. Och det är ingen som vågar dit. Ska vi våga oss in i pannkakslandet i alla fall? Ja, men hur var det man kom dit? Har du glömt det? Man är där då det hela börjar gunga. Pannkakan gungade så väldigt att Vilse flög och hamnade bakom brandstationen. Eller var det en kyrka? Oj, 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 vad det blåser. Oj, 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 oj. Men titta, där är den där otäcka saken, gaffeln. Tänk om det är Storpotätens. Han kanske sticker ner mig när han får syn på mig. Pui! Hallå, där hörde du. Man ska inte spotta motvind, för då kommer spottet tillbaka. Riktigt plyttet. Vem är du? Lucifer. Lucifer med gaffeln. Och här kommer min kärring, Lucia. Sankta Lucia, ljusklara fia. Man ska inte spotta i motvind, för att då släcker man ljuset. Va? Är det motvind nu då? Ja, blåste ni upp då för och tänk att jag alltid är motvind när Storpotäten kommer. Ja. Tvi! Den dummen! Tvi! Och man ska inte spotta i motvind. Och Santa Lucia, ljusklaffi. Och där borta kommer han. Och det är bättre att vi flyr ner i jorden. Kom! Ja, han kommer på sin otäcka fot. Kom, nu filmar jag oss ner i jorden.
Vänta på mig, vänta, vänta. Vänta, jag kommer. Vad var det som rörde sig där borta i potatisåken? Ja, det var bara blåsen som ven i potatisblasten. Va? Hallå? Blåsten. Blåsten har väl inte nos och svans och huvud och fot? Nej, det var nog de där tjuvaktiga råttorna. Nej, det var blåsten. Den kommer därifrån. Vadå? Va? Vadå någonstans? Va? Jag kan inte se någon blåst. Ja, så där är du i alla fall mitt i min åker. Sakta, Lucia, just Lucia. Nej, du, nu ska jag gräva igen hål så att du aldrig mer kan komma upp hit igen. Hörru du, jag kan hjälpa dig. Vänta, ska du få se här. Vadå? Du, storpotäten. Ja. Titta, en råtta bakom din rygg. Va? Vadå? Vadå någonstans? Där. Aj. Där. Aj. Där. Aj, sa jag. Där. Och så försvann Vilse och råttorna Lucifer och Lucia ner i underjorden. Nu fick han allt han teg den här veckan. Vad mörkt det är. Jag är rädd. Tänk om vi går vilse. Men lugn, lugn. Jag lyser upp lite. Santa Lucia, ljusklara Fia. Titta, det är någon i röret. Det är bara någon som spolar i badvattnet. Just nu så befinner vi oss mitt under byn hos gamlen på Sparbanken, den reven Tvi. Vi kryper nu mellan det första och andra pannkakslagret i den underjordiska verksamheten. Oj. Hjälp. Det är någon som försöker ta mig. Hjälp. Vad du är dum. Det är bara roten på en buske. Tvitt. Spottar ni på rötterna? Ja, det är lite torrt just nu under jorden. Vi måste hjälpa till med vårt spott så att buskarna kan växa. Tvitt. Man ska inte spotta i motvind. Nej, men vad du blir dum i roten. Under jorden är det väl ingen motvind heller. Det är bara medvind. Oj, då är det motvind när man träffar storpotäten. Akta dig för att spotta på honom. Då får du bara tillbaka mitt på truten. Och det är inte lätt upp och ner, men det går tack vare jordens dragningskraft. Ja, skynda in. Kom nu. Var är vi nu? Jag ska titta. Det står till KOS-sessan. Till kosan. Då är vi mitt under koängen. Nej, det står inte så. Det står till kojan. Vi är mitt under din koja, Vilse. Här lämnar vi dig. Ja, nu får du klara dig själv, så. Men, hallå. Nej, men, tänk om ingen hör mig. Tänk om jag alltid blir kvar i underjorden. Hallå. Precis över en plats där Vilse var stod nu Vilja inne i sin koja och undrade. Den slarven. Var har han nu tagit vägen då? Hoppas inte storpotäten har fått tag i honom. Uff, tänk om det har hänt honom något då. Vilja, är du där? Vad i all sin dag gör du under golvet? Vilja, hjälp mig upp. Var har du varit? Hos råttorna i underjorden. Råttorna? De går väl inte hit och biter en i tårna? Det kanske redan finns en under soffan. Nej, var bara lugn. Det finns ingen under soffan. De kommer bara när man är inhöd. Och du med dina fantasier, råttor kan väl inte hjälpa en, de är ju så små. Men de är många. Ja, ja. Många bäckar små gör en stor å. Uff, så lortig du har blivit i underjorden. Gå ner till sjön och ta det ett dopp. Mm.
Sjön är uttorkad. Ja, då får det vara lortig då. Nej, men vad är det med dig, Trasanken? Det är så trist när jag inte kan se hur roligt trasig jag är. Tok, Frans. Du ska bara vara glad för att du inte kan se det. Det har du rätt i. Jag skulle vilja se hur lortig jag är. Ja, det förstår jag nog. Vi får väl sitta här och vänta på regnet då. Jag vet. Ja, man skulle ju kunna spotta sjön full med sitt eget spott. Försök får du se. Det kommer att ta hela livet. Nej, nu orkar jag inte mer. Inte kan man fylla en hel sjö med spott. Det har du rätt i. En loppa skulle kunna bli våt upp till knäna i det där, inte mer. Trasanken? Ja? Jag har kvar mitt glas med vatten. Nej, men titta. Tänk att det kan fylla en hel sjö. Ja, men nu kan jag ju se hur trasig jag är. Nu ser jag det. Nu. Du skön. Nu är jag precis lika trasig och lortig som min båt. Trasanken jobbade på en båt som hette Trasig. Och nu var den trasig. Den hade så många hål så skulle man räkna dem så skulle man få hålla på i flera år. Man kan se horisonten genom hålet. Ja, jag kan inte se någonting, Trasanken, för din båt är så liten och det är så små hål. Men jag kan titta genom mitt förstoringsglas. Hopp, det var det hålet. Nu tar jag nästa kork. Och nästa kork. Nissa, nu är det inte långt kvar. Och så kastade Trasanken ett öga genom nästa hål och såg horisonten genom hålet och tänkte: dit bort ska jag segla med min trasiga båt när alla hålen är lagade. Men skrattmåsarna skrattade ut Trasanken, för de trodde aldrig att han skulle bli färdig. Vänta, ni ska ni få se, skratta bäst som skrattar sist. Och så proppade Trasanken igen hålet. Och så kastade han ett öga genom nästa hål och såg horisonten genom hålet. Och skrattmåsarna var där igen och skrattade ut honom. Skratta bäst som skrattar sist, sa jag. En dag så ska jag åka till horisonten med min båt i alla fall. Det ska jag visst det. Vänta bara. Ska ni få se så det är så. Du kommer nog till horisonten ska du se Trasanken en gång. Ja. Oj. Nej. Men var det gunga vågor? Nej, det är landet som börjar gunga, Trasanken. Och så blev landet min pannkaka igen. Jaså, där är du. Skynda dig nu och ta en stor bit med gaffeln av pannkakan istället för att hålla på och sticka äldre människor och ändan med den. Nej, men det kan jag ju inte. Då kanske jag har sönder Trasankens båt. Åh nej, nu dillar han med maten. Det finns inga röster i pannkakan. Ät så du blir stor, säger far och mor. I pannkakan finns det inga röster.
Du dillar med maten du inte gillar, ät så du blir stor, säger far och mor. La da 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 la. Da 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 da